Då säger jag varmt välkommen till dig, Björn Liljeblad, som kommer från Östergötlands länsmuseum och som ska berätta för oss om vad du vet om vad lärare egentligen vill ha. Varsågod, Björn. Tack ska du ha. Och jag kan säga att det här lilla föredraget kommer ju att handla dels det vad vi har börjat att se. Det här bygger på en förstudie egentligen. Så att vi har inga färdiga resultat riktigt än, utan det är ju liksom det vi anar oss i materialet, men också lite grann kring den metod som vi använder för att liksom komma fram till de här resultaten. Så jag tänker att jag ska berätta lite om forskningsprojektet. Jag ska presentera lite grann först också de som har varit deltagare i det här. Och sen kör vi på helt enkelt. Så jag delar skärmen här. Då så, och det här är ett forskningsprojekt som är en förstudie som är pengar som vi har fått från Riksantikvarieämbetet. Och ett samarbete mellan Linköpings universitet och Östergötlands museum i det här fallet. Som då heter Kulturhistoriska museer, skolan och digitala läranderesurser. Vi kallar det själva för DigiLär när vi jobbar med det, det är mer underrubrik så. Och de som har varit delaktiga i det här projektet är då Bodil Axelsson, som jag vet är med här. Hon är med oss här idag som är professor på KSM och IKOS på Linköpings universitet. Hon forskningsleder det här projektet. Vi har David Ludvigsson som är biträdande professor i historia också från IKOS på Linköpings universitet. Och vi har Melanie Klein som jag också ser här bland deltagarna som är konstintendent på Östergötlands museum. Hon är filosofie doktor i konstvetenskap. Har varit både i Berlin och i Stockholm tidigare. Och så jag som har förflutet på Linköpings universitet och nu är avdelningschef för samling och konservering på Östergötlands museum. Jag är filosofie doktor i historia från början. Så det är lite vår bakgrund så att säga. Och det här var väl egentligen ett problem som jag tror att många av oss känner igen. Kulturhistoriska museer producerar mycket digitalt material av väldigt varierande art. Och jag tror inte att det är liksom en isolerad upplevelse att vi ibland har svårt att nå ut till våra målgrupper. Och någonstans har vi väl också anat att det här beror på att vi kanske inte producerar riktigt det material som efterfrågas av lärare ute på skolorna. Men vi har egentligen inte haft någon riktig kunskap kring vad det här beror på. Och så därigenom så beslutade vi att vi ska försöka ta reda på det. Och man kan säga att det är ett forskningsprojekt som är liksom två delar som hänger väldigt intimt ihop. Och nu har jag förkortat syftet, det här är ännu längre i skrivningen, ansökan egentligen, så jag har gjort den lite kortare. Men man kan säga att den ena delen handlar om att göra en forskningsöversikt kring alltså den kunskap som går att koppla till det vi vill undersöka. Alltså det här med digitala resurser riktade mot skolan och kulturarv. Och den andra delen i syftet syftar till att ta reda på hur det här faktiskt bemöts. Hur används det här materialet som vi lägger ner så otroligt mycket resurser på egentligen från museets sida. Idag är det här med att vara digital, att kunna ge digitala alternativ och kanske även speciella resurser som inte finns i det fysiska rummet. Känner vi alla till att det är väldigt liksom, mycket fokus på det. Det här var ett sätt att försöka undersöka hur det här egentligen ser ut. Och det här bröt vi ner i även i de frågeställningar som vi har. Så Bodil och David har jobbat mycket kring forskningsläget, så former och genomförande av just den här typen av digitala resurser. Sen har den del som Melanie och jag har jobbat kring, som är då det som jag kommer gå in på strax, som kallas för framtidsverkstäder, har mer velat då undersöka och få svar på frågan vilka möjligheter och utmaningar lärare faktiskt ser i det här materialet. Så man kan säga att det är dels liksom bakåtriktat, där det handlar om erfarenheter av digitala material från kulturhistoriska museer. Men det handlar också om vad de ser faktiskt skulle kunna finnas och vad man efterfrågar. Vad som faktiskt fungerar idag, vem som kanske kan vidareutvecklas. Men tanken är ju också att deras kompetens och kunskap ska kunna leda fram sen till också att svara på behov som inte riktigt är uppmärksammade idag. Som vi inte ser på museets sida.
Ja, där kom det. Ja, just det, det var dem. Jag kan säga jag hade bilder här från början som jag sen fick plocka bort för att jag kom på att med GDPR så kan vi inte lägga ut bilder på vem som helst från våra workshops här, så det blir ett helt bildlöst presentation. Jag hoppas ni står ut med det. Och vi har då valt att jobba med en slags metod som kallas för framtidsverkstäder som bland annat då har använts av Skolinspektionen, Skolverket, vet jag har arbetat på det här sättet också. När man har jobbat mot skolor i Danmark så det här är den här metod som man har liksom använt för att få reda på dels vad lärare ser att man har för behov. Att liksom börja ut i behovet på något sätt istället för att man sitter och försöker hitta på saker och tror sig veta vad det finns för behov där ute. Man vill också ha efterfrågat liksom, vill ta reda på erfarenheter. Vi har också velat veta någonting om beteendemönster, alltså hur man använder den här typen av material. Vi ville veta någonting om kompetenser, alltså hur mycket kompetens har man inom IT-användande. Och det kan man väl säga, det är väl ingen överraskning egentligen att man ser att det är väldigt skiftande. Jag har en del lärare som är helt judomliga i att liksom vara uppfinningsrika och innovativa i hur man använder material som jag inte riktigt trodde att man använde i skolan men som man faktiskt gör. Vi vill ha också en bild av vilka kunskaper de besitter, alltså mer kring det här framåtriktade. Vad kan den här kunskapen lärare har idag faktiskt ge oss när vi försöker liksom planera inför framtiden? Vad är det vi kan snappa upp här och som vi kan ta vidare? Så att summa summarum kan man säga att det svarar väldigt mycket på vad man gör, hur man gör och varför man gör det. Och vad man skulle kunna göra sen också om man ska lägga till någonting. Och framtidsverkstäderna är liksom indelade i en slags workshopform där man har upp till kanske 10 deltagare eller någonting sånt. Inte fler, som man sen kan dela in i små grupper. Så vi är uppdelade i 2 faser. Där man har först en kritikfas där man försöker att vaska fram det som lärarna uppfattats som negativt och positivt när det gäller just den här typen av digitala resurser. Och jag ska prata lite mer om hur vi har liksom strukturerat upp det här sen för att få fram de här delarna. Det handlar också om en slags vision, för när man är klar med den här kritikfasen, när man har fått säga vad som fungerar och vad som inte fungerar, så har de också fått blicka framåt. I vårat fall har inte det här varit, vår workshop var inte det här liksom så strikt uppdelat och ni ska få se sen hur vi gjorde med det för att liksom komma åt det. Så att det är inte så att det har funnits ett slags råvattenmärke mellan de här olika faserna, utan de har delvis gått in i varandra ibland. Ett sätt som jag tycker fungerade ganska bra. Och de undersökningsgrupper vi har kikat på så här långt är årskurs 7 till 9 och gymnasieskolan. Och vi kommer under hösten också att få en workshop med 1-6. Så har vi alla stadier intecknade där sen. Det skulle ha varit 1-6 skulle ha varit i somras, men där blev det. Det gick inte att genomföra helt enkelt på grund av att många lärare hade börjat gå på ledigt. Då. Så att den rektorn som hade lovat en grupp visste att den inte riktigt. Det blev ingen hel grupp att jobba med där. Men den kommer nu under september förhoppningsvis. Ja, och då har vi gjort så att vi först har låtit. Vi har gjort en slags inledning. Det har tagit ungefär 20 minuter. Mellan tummen och pekfingret, där deltagarna har fått liksom, vi har fått dem att lossna upp lite kring det här tänkandet och de har då på egen hand fått anteckna lite grann liksom vilka digitala resurser de kände till och lärde känna under sin utbildning eller som de har lärt sig längs med vägen egentligen och som då finns på museer i det här fallet. Efter det så har vi gjort en klusterbildning. De helt enkelt har fått kategorisera upp alla de här
små anteckningar de har gjort då, efter vissa olika kriterier som vi satt upp. Och det ena var då att resursen skulle vara tillgänglig och lätt att använda. Resursen är spännande och har använts. Resursen är spännande men inte lätt att använda. Resursen är ointressant ur ett lärarperspektiv. Och så har de liksom fått sätta det här på en whiteboard då, där vi har klistrat upp de här liksom post-it-lapparna. Och det var ganska spännande, för det visade att vissa resurser kunde ju vara ur olika aspekter lätt att använda, men på andra liksom helt värdelösa då. Så det var rätt, tog lång tid innan de lyckades liksom kategorisera upp de här på ett någorlunda liksom tydligt sätt, var min upplevelse i alla fall. Så. Men det gick bra i slutändan. Yes. Sen har vi då försökt att titta lite grann på det här med användbarhet. Så att den första delen är det som liksom mera går in i det vi kallar för kritikfasen. Då. Och här blir det både kritik men också det som är framåtriktat. Så här kommer visionsfasen in också. Då. Och där har man jobbat mer i grupp. Och då har vi liksom fört en öppen diskussion kring det här. Så att då har de andra gruppdeltagarna fått reagera på de andras bidrag mera så. Liksom, för de har ju oftast liksom stött på det som andra har satt upp redan på den här whiteboarden. Då. Så det finns många erfarenheter av. Och då har de fått fundera över vilka digitala resurser som fungerar enskilt eller tillsammans med andra fysiska eller digitala medier avseende förberedelse, genomförande och uppföljning, och sen att de har motiverat det. De har också fått ett exempel på vad de upplever som best practice, alltså här funkar verkligen så. Vad som fungerar delvis, men vad som kan vidareutvecklas. Vad man upplever saknas och varför man upplever att det saknas. Och då börjar vi komma in på det som faktiskt är visionen i det här. Vad skulle kunna finnas mer? Och den fasen är ganska spännande tycker jag. Båda delarna är jättespännande. Och vi gjorde så att vi samlade lärare från en gymnasieskola här i Linköping som heter Katedralskolan. Och en 7-9 skola som är friskola som heter Nya Munken som också ligger i Linköping. Det vi har gjort med den här grundskolan är att vi låtit den komma lite längre ifrån så att vi ska ha liksom en mera avstånd till det fysiska museet. Den kommer ungefär 4 mil från Linköping. Den skolan ligger i ett samhälle som heter Rimforsa. Och det är för att vi ska också kunna se om det möjligtvis finns några skillnader i liksom hur man använder den här typen av material om man har långt till sitt museum egentligen. Eller om det ser likadant ut. Och sen är väl tanken om vi bygger vidare i ett steg 2 sen att vi ska liksom både bredda och fördjupa de här undersökningsgrupperna. Så det här får ju liksom tas med en nypa salt. Det är ju liksom ingen, vi kan inte påstå att vi har någon slags empirisk underbyggnad för de resultat jag ska komma och presentera då, utan det är snarare liksom aningar vi ser i det här materialet. Och allting spelades in och vi spelade faktiskt in på våra mobiltelefoner, det gick alldeles utmärkt. Vi tog en del foton. Vi funderade först på att filma, men det gjorde vi faktiskt inte sen, för att vi tyckte att det påverkade dels deltagarna så pass mycket liksom, att en del skulle bli liksom, ja, påverkade av att man hade en kamera på sig. Så det gjorde vi inte. Men vi dokumenterade här och samlade in alla post-it-lappar som de hade och fotograferade av alla de här klusterbildningarna som de gjorde när de delade upp enligt de här olika kategorierna. Väldigt, väldigt engagerade lärare. De tycker verkligen att det är roligt när man genomför den här typen av studier. De är, tror jag, allihopa intresserade av att delta i ett eventuellt steg 2 då, om man skulle få en förnyad forskningsansökan och vidareutveckla det här konceptet. Så det här var för oss också ett sätt att prova den här metoden för att se liksom vad den skulle kunna leda fram till. Och jag tycker att vi fick ut väldigt, väldigt mycket av de här få tillfällena som vi faktiskt hade. Och jag tänkte vi kan titta lite grann på vad det var vi faktiskt kom fram till. Eller vad det vi anar att man kommer fram till. Och kan vi säga det att så, det här är väl inget okänt fenomen, att lärare är ju precis
som du och jag egentligen. Det är ju ingen skillnad på lärare och de är inga liksom tekniktrollkarlar eller trollkvinnor på något sätt i det här fallet, utan de är ganska pragmatiska, de har ont om tid och det är ju någonting som man hela tiden liksom pratar om under den här workshopsen. Att det får inte ta för mycket tid, det ska vara ganska enkelt att komma åt det här materialet. Man har inte tid att sitta och liksom efterforska jättelänge. Man är ju sällan inne på ett museets hemsida och surfar runt det. Och man är väldigt liksom uppgiftsorienterad. Det gör att man ofta går ut liksom och bara googlar sig fram till resultat. Sidor som vi ser att man använder är ju bland annat SO-rummet naturligtvis, som är direkt riktat mot historielärare. Lite längre ner så tar jag upp också det här att man faktiskt använder sig av YouTube naturligtvis. Man har Sveriges Radio, använder man ganska mycket, framförallt utbildningsradions delar där. Och alltså, på något sätt material som är väldigt riktade mot skolan på olika sätt. Men ibland inte heller. Ett exempel på det här som fick mig att förvånas lite grann, det framkom inte under just den här workshopen, men jag stod på en lärare en gång som använde sig av Google Maps för att kunna ta runt sina elever. Om man tog det Street View-perspektivet så gick de runt på Giza-platån och tittade på pyramiderna med sina elever. Det var häftigt. Sådana här grejer som man inte riktigt hade tänkt att ja, men det är inte därför kanske man har gjort det, men det blir en väldigt bra användningsområde för. Det man uttrycker är bland annat att man gärna vill ha ett digitalt material som liknar läroböcker. Man vill ha textmassa på olika sätt. Och man vill också ha digitala resurser med ljud och bild. Och det var det jag pratade om tidigare här. Det är YouTube, det är liksom kunskapskanalen och allt det här som man liksom vill plocka fram. Och det här är ju lite slående då, för det finns ju forskning som visar att när man producerar e-böcker, e-läroböcker, så är det ganska vanligt att lärare inte använder sig av det där extra materialet, de där extra funktionerna som finns i e-boksmaterial. Utan man tenderar att använda e-läroböcker på precis samma sätt som man använder fysiska böcker. Så det är liksom de här poängerna med e-materialet går lite förlorat då. Och det är ju ett liknande mönster vi kan se åtminstone hos de här lärarna som vi har pratat med. Att man delvis använder det på ett liknande sätt verkar det så. Det här skulle man behöva dyka djupare i liksom, för att förklara inte om det verkligen är på det sättet. Men man kan ju säga att när man frågar efter det skrivna materialet, gärna läsa lätt texter, de har många elever som har läs- och skrivsvårigheter, så ska det ju då naturligtvis kopplas mot styrdokumentet på något sätt. Så det ser de som jätteviktigt. De måste ju ha någonting med det innehållsstoff som de vill förmedla och göra. Men på något sätt så kan man ju se hur det man frågar efter i det digitala läroboksliknande materialet från oss liknar ju det väldigt mycket läroböcker på samma sätt som YouTube och allt det här egentligen. På sätt och vis är någon slags modern version av AV-centralen, alltså den typen av material som man hade tidigare. Så det man gör är egentligen samma sak. Jag själv lärare i botten och det finns mycket uppfinningsrikedom, men det finns också en väldigt starka drag av traditionalism i hur man arbetar. Det här kan vara kan ge en aning om att det kan vara på samma sätt här också, eventuellt. Så jag har som sagt digitala material som är lättlästa. Och det var väl någonting som man tyckte att man saknade då i det tryckta materialet eller man hade e-boksmaterial. Att trots att mycket böcker idag har blivit lättare texter att läsa, mindre text och så vidare, så upplevde man ändå att läroboksmaterial kunde vara för svårt för en del elever. Och därigenom så efterfrågade man då på sina håll i alla fall att vi skulle producera mer lättlästa material på museerna också. Man är ganska noggrann med att det ska ansluta till styrdokumenten på något sätt. Så för våran del, och det tycker jag de flesta museer har liksom blivit ganska duktiga på idag, att man har styrdokumenten med sig när man jobbar publikt och när man jobbar pedagogiskt. I alla fall våra pedagoger. Det var ett liksom önskemål och ett uttryck som kom fram hela tiden. Så. Och
Man har också en högre benägenhet att använda material som utgår från undervisningsprocessen, alltså förberedelse, genomförande och efterarbete. Så om vi kan producera material som är tydligt didaktiskt uppbyggda på det sätt som skolan förväntar sig, så har vi mycket större chans också att få dem att använda det här materialet. Några sådana material som de har pratat om var bland annat då det som står nedanför Forum för levande historia. Där har man ju haft lärare, eller har lärare anställda som jobbar med deras riktade verksamheter i skolorna. En annan gott exempel som flera var inne på var Stockholmskällan, som var tidiga med det här att ha en speciell lärare-elevdel och där man hade färdiga material som kunde liksom koppla tydligt in till olika ämnesområden som man läser i skolan. Så de var ju tidiga med liksom att adressera just det här behovet. Så ja, det är liksom de... Ja, det är just det jag ska lägga till där. Det sista också är att det finns vissa sidor som har väldigt hög legitimitet, och det har nog också med att man har liksom ett tydligt utpekat uppdrag som är kopplat till skolans verksamhet. Och det är Forum för levande historia. Man pratar också om en stark förväntan på Förintelsemuseet, men det drar igång på fullt allvar nu då. Och den typen av hemsidor söker man på direkt, medan kulturhistoriska museer dyker upp möjligtvis om man på något sätt läser någonting som går kopplat liksom till skolans värld och som har liksom en lokal förankring på något sätt där man finns i den. Men jag misstänker också att det är en årskursfråga, eftersom man börjar i det lokala och regionala i de lägre åldrarna och sen betar sig upp till storpolitik och sådana saker ju äldre eleverna blir. Så jag misstänker att när vi pratar om de här lite yngre, och lärarna till och med de yngre åldrarna, att det faktiskt kan göra att man kanske använder och ser mera. För så ser det i alla fall våra besökare ut. Vi har fler besökare i de yngre åldrarna än i de äldre då, när det gäller fysiska besök. Och ja, där tänkte jag faktiskt stoppa.